Marco Lech Tossalos avslöjande om kärleken, nu berättar han, när barnen inte är här. Marco Lech Tossalos TV4-serie med mamma Irma har precis avslutats. I serien har vi tagit del av renoveringen av Irmas hus och fått en insyn i deras relation. Men hur ser Markoolios kärleksliv ut egentligen? Artisten och komikern Markoolio Lech Tossalos slog igenom på 90-talet med sin musik. Låtar som Rocka på, Sommarsol och Millennium 2 är bara några av hitsen. Han är fortfarande aktuell musiker och radiopratare. Däremot har han tagit en ny plats i TV-rutan med mamma Irma Lech Tossalo. I flera veckors tid har tittarna fått följa Irmas husbygge och hyllningarna har strömmat in om deras mor och son-relation. Men hur ser det ut med övriga relationer för Markoolios del? Nu berättar han om singellivet och ger ett avslöjande om kärlek. Markoolio om kärleken, det har matchats en del absolut. I en intervju med Wellness berättar Markoolio att han är aktiv på datingappen Tinder med att han är singel. Han konstaterar att han kanske inte är en förhållande människa. Problemet är att jag lätt tappar rutinerna när jag lever ensam. När barnen inte är här sover jag på soffan och slarvar med tvätt och matlagning, säger han i intervjun. Markoolio konstaterar dock att det matchas en del på datingappen Tinder. Ja, jag försökte få kontakt med Tinder men ingen svarade. Sedan var det någon representerat från appen som såg mig på TV och hörde av sig och löste det. Det har matchats en del absolut, haha. Markoolios familjeliv med barnen. Markoolio är själv bosatt på Ingarö, precis som sin mamma. Han har tre barn, Moa, Melker och Maiken, sedan en tidigare relation. För ett år sedan uttalade sig Markoolio i radio att han inte var sugen på att bli sambo med någon. Jag har blivit så pass gammal, jag är 47 år nu. Och jag har tänkt, jag är en för stor egoist för att någonsin bo tillsammans med någon igen, säger han samtidigt som han berättar om ett par vänner som lever som särbor. Ett koncept som verkligen faller Markoolio i smaken, förklarade han då.